Hej och välkomna till Wallenstams bokslutsfilm för 2015. Susanne Linde heter jag och arbetar som CFO och IR-ansvarig på Wallenstam. Jag har tänkt att intervjua vår VD Hans Wallenstam om året som har gått och också om vår framtid. Hans, till att börja med, vad är du mest nöjd med för året? Det är svårt att ta någon speciell händelse, men jag tycker nog att den stora saken det är helheten som sådan. För vi visar ett fantastiskt resultat och verksamheten går fantastiskt bra med våra produktioner, vår uthyrning. Ja, jag vill nog säga att helheten är det bästa. Det resultatet vi redovisar är ju strålande, men någonting som jag tycker är väldigt speciellt som sticker ut det är vår substansvärdestillväxt på 20%. Ja, 20% substansvärdestillväxt, det är ju helt otroligt. Det består ju naturligtvis utav många ingredienser. Men den stora saken är ju alltså övervärdet i fastigheterna ökar med 2,5 miljard. Och det är väldigt trevligt. Men det trevligaste utav det är att 25% utav det övervärdet kommer från vårt eget arbete i form utav de produktioner som vi har planlagt, sedan byggt och sedan flyttat in i så småningom. Så att 25% av den värdetillväxten kommer ifrån vårt eget arbete, vårt egna produktion. Och jag tror att i en framtid så kommer det bli allt viktigare för att överhuvudtaget skapa värdeökningar för fastighetsbolag. Det är att man jobbar med egna produktioner och skapar ett övervärde. Så att jag är väldigt nöjd med den biten. Jag är nöjd med hela resultatet, men 20% substansvärdestillväxt är fantastiskt. Du nämner nyproduktionen där som ger en fin värdeförändring, men det ger också en fin effekt i vårt förvaltningsresultat med den här effektiva nyproduktionen. Vi får ju framförallt nu 14% en förbättring under året. I förvaltningsresultat, ja, alltså, det känns ju väldigt roligt, och ska man trenda det lite grann så kan man ju se i vårt sista kvartal är det till och med 24% ökning utav förvaltningsresultatet. Och det kommer ju för att nyproduktionerna kommer ju inte in 1 januari, de inflyttade allihopa, utan de kommer ju successivt under året. Och det är till och med successiva inflyttningar i respektive projekt för de är så stora. Så att man ser ju effekterna på årsbasis efter. Så att det känns som med de kalkylerna vi har, 6,5% avkastning på våra kalkyler på våra nyproduktioner, så känns det som att förvaltningsresultatet utvecklas väldigt fint även med våra nyproduktioner. Så att det känns väldigt roligt. När vi är inne på vår nyproduktion så hade vi under bokslutet nu ungefär 1700 i produktion. Men hur ser framtiden ut för våra projekt? Det känns ju väldigt roligt att ha så pass många, men det kommer ju att öka här de kommande åren. Och under 2015 så har vi också lyckats fylla på väldigt väl med nya projekt som skapar en än tryggare framtid i vår produktionsportfölj. Vi har till exempel i Sundbyberg där vi nu fick köpa en fastighet där vi kan bygga upp till 1000 lägenheter. Vi har ju precis avslutat ett väldigt bra projekt på Tuletorget i Sundbyberg, så det blir ett naturligt steg att fortsätta i Sundbyberg. Vi har lyckats köpa ut i Sollentuna kommun, Norrvikens strand. Det blir ett projekt på ett par tusen lägenheter längre fram. Så att det känns väldigt bra med den typen av projekt. Sen har vi också fått Stockholms stads förtroende att förverkliga Ropsten. Och Ropsten det är ett stort markområde som ligger precis vid Lidingöbrons fäste på Stockholmssidan. Där vi ska bygga liksom mellan 500 och 1000 lägenheter. Och en hel del kontor också. Så att det blir en väldigt spännande projekt i Stockholm. Både i Stockholm och runt Stockholms stad. Sen har du även Uppsala men också Göteborg. Hur ser marknaderna ut där? Ja, Göteborg känns ju också väldigt positivt. Man kan ju bara läsa i tidningen nu det sista att man har lyckats fördubbla produktionsstarter under det gångna året, och det är man ju väldigt glad över, för bostadssituationen är ju samma som i Stockholm. Alltså total kris på bostäder. Och även i Göteborg har vi ju igång många fina projekt. Vi bygger ju för fullt ute på Stallbacken, alldeles vid Åby travbana, där vi ska bygga upp mot 500 lägenheter, som är ett jättetrevligt projekt. Om vi drar oss in till Göteborg så ska vi ju börja riva nu i Kallebäcks terrasser, och så ska det ju vara 800 lägenheter färdigställda till 2021, vår jubileumssatsning.
Totalt sett är ju Kallebäck på 2000 lägenheter. Så det är också ett fantastiskt fint projekt i ett väldigt attraktivt område. Och som man går ut i Mölnlycke och Mölnlycke fabriker och Wendelsbergsparken så har vi ett projekt där som detaljplanen hoppas vi ska vinna laga kraft under året. Så att där har vi då cirka 600 lägenheter. Så vi har många stora fina projekt, men vi får inte glömma alla mindre projekt på runt 100 lägenheter lite här och var i våra olika städer och våra olika regioner. Det gör en väldigt fin mix. Något som är roligt är också Götatunneln, överbyggnaden där, att vi får chansen att vara med. Göteborgs kommun har ju verkligen visat oss förtroende att vi får vara med och exploatera Götatunneln där det ska byggas på ett tunneltak, x antal kvadratmeter, där vi kanske kommer få bygga en 25 000 kvadratmeter, mestadels bostäder men också lite kontor. Sen har du ju inte nämnt något med Uppsala. Det är ju en ny region för oss. Uppsala är en ny region för oss. Där är vi ju igång för fullt med 3 ganska stora projekt. Så att där kommer det bli inflyttning 2017 och vi hoppas ju att byggstarta fler under året. För att vi tror ju att Uppsala kommer vara en expansiv region under lång tid framåt. Så att där är vi gärna med och verkar för att tillfredsställa den efterfrågan som finns. En region som vi har lämnat är ju Helsingborg där vi nu har avtalat om en affär. Kan du kommentera den affären något? Ja, det är ju lite grann med sorg i hjärtat får man väl säga, för vi har ändå varit och verkat i Helsingborg i över 30 år. Fantastiskt fin stad, vacker stad, bra samarbete med kommunen. Det som har hänt i Helsingborg det är ju att bostadsmarknaden är något mer i balans där. Det är inte samma efterfrågetryck på bostäder som i våra andra regioner. Det gör att vår projektverksamhet kanske inte kan vara så omfattande som vi önskar. Så därför så har vi beslutat att vi lite grann ska dra oss ur Helsingborg. Och då har vi gjort ett avtal med Willhem som är en stor hyresrättsägare. Väldigt seriöst ägd av AP-fonderna. Så att vi är väldigt tacksamma för att de tar över stafettpinnen. Både med våra lite äldre fastigheter som vi iordningställer och de nya produktionerna som vi har startat kommer de successivt överta efter det att de är färdigställda. Så det blir ett successivt övertagande från Willhem som kanske pågår i ett par, 3 år innan allting är helt klart. Men vi är väldigt glada för att det är en sån aktör som tar över efter oss. Vi har sålt väldigt mycket fastigheter de senaste åren. I år strax över 2 miljarder. Vi har konsoliderat vårt innehav. Känner du att du har sålt färdigt? Ja, alltså sålt färdigt vet man ju inte riktigt, men jag tror ju att vi kommer sälja mindre antal fastigheter den kommande tiden. För man får inte glömma att våran övergripande vision av våra fastigheter, det är ju att vi successivt ska renovera upp, förädla de fastigheterna vi har som är lite äldre. Vissa kan dock säljas. För trycket är väldigt stort från hyresgästerna att ombilda sina fastigheter. Och dessa ska då ersättas med nyproduktionen. Så att vi på så sätt föryngrar vår fastighetsportfölj på detta sätt. Nu ska man väl se att vi har inga strukturerade processer i försäljningarna längre. Vi hade ju några hus som vi pekade ut och kände att de här ska vi sälja för ett antal år sedan och de har vi successivt sålt. Så att jag tror att försäljningarna kommer vara betydligt mindre. Däremot så kommer ju vår balansräkning från och med nu öka för varje år då vi har så mycket projekt så att vi kan fylla på med. Känner du ett ökat tryck nu när räntan har blivit så låg från hyresgästerna att ombilda och köpa sin egen lägenhet? Ja, det är klart, och bostadsrättsmarknaden har ju gått fantastiskt så man gör ju ett klipp om man lyckas få fastighetsägaren att sälja sin lägenhet eller sin fastighet till hyresgästerna. Så att det är klart att det finns ett ekonomiskt incitament förutom att man kanske vill ha ett ökat inflytande över sitt boende genom att äga det själv. Fast jag tror ju att det har bidragit att bostadsrättspriserna har rört sig så mycket uppåt. Nu när du pratar om priser som rör sig uppåt, vi redovisar ett resultat på runt 200 miljoner i vår resultaträkning för våra försäljningar. Är det ett tecken på att vi faktiskt kanske har lite för låg värdering av våra fastigheter? Det kan ju tydas så. Jag vill säga att vi har en värdering, försiktig värdering, dock marknadsvärdering på våra fastigheter, för det är vi skyldiga till. Sen kan man aldrig säga vad en exakt värdering är förrän den dagen man säljer. Så man får ett kvitto på vad det riktiga marknadsvärdet är.
En marknadsvärdering som man gör, det är ju ett beräknat marknadsvärde. Och vi är ju väldigt glada naturligtvis för att vi lyckas överträffa det vid de här tillfällena så att vi får skapa den ytterligare vinsten förutom de värdeökningarna vi har haft historiskt i vår resultat och balansräkning. Som vi tidigare har nämnt, det här fantastiska resultatet för 2015 är vi ju väldigt stolta över. Men ser du några risker inför vår framtid? Man försöker ju hela tiden identifiera risker. Det upptar stor del av min tid att försöka tänka risker som kan inträcka och förhoppningsvis eliminera dem så gott det går. Men det kan ju finnas olika typer av risker. En risk kan ju vara att den här totala inflyttningshysterin och urbaniseringstrenden vänder. Så att folk flyttar inte i den utsträckning till städerna. Så att vi inte får efterfrågan på vår produkt. Men så som det känns idag så har vi har en oändlig efterfrågan på vår produkt. Alltså det är nästan så att våra system inte klarar när vi lägger ut en nyproduktion för att det är sånt oerhört tryck på att få hyra lägenheter. Det är ju väldigt roligt för oss. Så att jag känner inte att den risken den är försumbar. Sen har vi nästa risk, det är ju att det pratas mycket om bobubbla och att eventuellt bostadsrättspriserna ska avta eller till och med minska. Det känner jag också för våran del egentligen ingen risk. För att vi bygger ju hyresrätter. Vi är ju Sveriges största hyresrättsproducent för egen förvaltning. Jag tror ju att de eventuella bostadsrättsköparna som kanske inte vill köpa en bostadsrätt och vänder sig till hyresmarknaden och vill hyra lägenheten istället. Så det kommer ju skapa ett än större tryck på våra hyresrätter. Så att om bostadspriserna skulle falla skapar då ett ännu högre tryck på vår produkt. Så att jag ser ingen risk i det heller. Sen kan man diskutera räntan, risken för att räntan går upp. Ja, det kan ju finnas. Nu finns det ju ingenting som tyder på det för att det är ju tyvärr lite lågt tryck i samhället idag så att det gör ju att räntan kommer vara låg, är låg och kommer vara låg tror jag i många år till. Men för att gardera oss mot det så har vi också vår avkastning på våra projekt på 6,5% som gör att vi ska kunna bygga både i högkonjunktur och i lågkonjunktur. Utan vi ska kunna tillfredsställa marknaden oavsett tider. Så du känner aldrig att du skulle vilja sänka det avkastningskravet och bygga ändå mer? Nej, det känner jag inte för att jag vill ha den säkerheten. Jag vill inte gå i den fällan att man lockas utav lägre avkastningstal och så går plötsligt räntan upp och så ligger man fel och så får man avveckla byggrörelsen. Nej, jag vill kunna bygga i både bra och dåliga tider och den kunskapen och den dugligheten har vi för vi är väldigt duktiga med våra produktionskostnader. Vi har en fantastisk gäng som producerar kvalitet till en effektiv kostnad. Så att än så länge så har vi inte tackat nej till något projekt men vi har jobbat mycket med dem för att de ska komma inom våran ram. Vi har ju en bra finansiell ställning med en hög soliditet och låg belåningsgrad. Känner du att det egentligen är en optimal kapitalstruktur? Nej, hade vi inte haft det investeringsprogrammet framför oss som vi har för många år framåt så hade jag känt att vi är lite för välfinansierade, för hög soliditet och för låg belåningsgrad. För lite risk i verksamheten ska man ha om man ska få hävstång. Men med det investeringsprogrammet vi har framför oss, när vi ska investera 3, kanske ytterligare miljarder varje år under lång tid framåt, så känner jag det väldigt skönt att ha den stabila grunden att stå på när det gäller våra finansiella nyckeltal. Så att nej, jag känner att vi är väl rustade och ska vara så med den framtiden vi har. Nu är det ju inte bara vi som har som ambition att bygga mer utan det är ju någonting som verkligen är ropet nu att man ska bygga fastigheter. Känner vi att vi har det svårare nu att få finansiering för våra projekt än vad vi haft tidigare? Nej, det gör jag inte. Vi har en så stabil finansiell grund och en sån historik som bolaget har, både med byggnation och hur vi har skött våra finanser och även hur vi förvaltar våra fastigheter. Så vi har ett väldigt gott förtroende hos våra kreditgivare. Så jag känner, nej, jag har inga problem med att få finansiering för våra projekt. Vår huvudverksamhet med vår förvaltning av fastigheter och vår nyproduktion går ju väldigt bra. Sen har vi en stödjande verksamhet till detta och det är vår förnybara energi.
Kommentarer kring det? Ja, i årets bokslut så tar vi ju en nedskrivning på 250 miljoner kronor på grund av att energipriserna är så låga. Men jag ska säga att jag är väldigt stolt över vår satsning i Svensk Naturenergi, för att satsningen byggde ju på att det skulle vara en försäkring mot elprisets utveckling. Vi var oroade att den skulle rusa iväg. Nu tjänar vi pengar på att elpriset är lågt i vår fastighetsförvaltning, vilket är väldigt tacksamt. Men man får inte glömma att det var den anledningen. Det var dessutom att vi skulle göra en hållbarhetsinvestering så att det är klimatneutral energi som vi använder och är självförsörjande på. Det är jag väldigt stolt över och det uppskattas av våra investerare, våra kunder, vår omvärld överhuvudtaget, inte minst våra kommuner som vi verkar i, tycker att den här satsningen är fantastisk. Så jag är väldigt stolt över vår satsning i Svensk Naturenergi. År 2016 har inte börjat så bra på börsen och inte för vår del heller. Vår aktie har gått ner i värde. Hur känner du kring detta? Det är väl klart att man lider med alla de människor som har förlorat en del förmögenhet på vår aktiekurs. Bolaget går ju inte annorlunda utan snarare är starkare än någonsin. Så det speglar inte bolagets utveckling utan det är väl snarare att man känner att det kanske är något mer spekulativt nu och då är ju vi kanske lite väl trygga i den och det kommer oss kanske lite grann till nackdel. Men bolaget går som bara den och vi kommer att ha många spännande år framför oss. Kliar ibland lite i fingrarna att vara lite mer riskfylld och inte vara det här riskfria bolaget? Nej, vill jag nog svara på den. Man får många tips. Idag är det populärt att investera i andra länder. Det är att gå till andra orter som kanske inte har den tillväxttakten som för man söker driftsresultat. Men jag känner, nej, vi ska inte lockas utav tillfälliga saker utan vi ska vara det trygga bolaget, stå för det vi säger, leverera det vi ska göra, bygga nya fina bostadshus, förvalta på ett bra sätt det vi har och växa successivt över tid oavsett tidevarv. Så nej, jag kommer inte göra någonting annat. För de potentiella nya aktieägarna som vi kan få nu när kursen ändå är på en lite lägre nivå, vad skulle du vilja säga till dem är unikt med just Wallenstam? Det unika med Wallenstam vill jag påstå är att vi är en bostadsförvaltare med låg riskprofil. Vi har en hyresrättsproduktion för eget ägande som är enorm framför oss. Vi har många års med mycket produktion till en väldigt låg risk. Därför vi har så starka nyckeltal som hög soliditet och låg belåningsgrad. Det ger ett kraftfullt bolag med stark framtidstro och till en ändå förhållandevis väldigt låg risk. Det skulle jag känna är det unika med Wallenstam. Tack så mycket då Hans och tack till er som lyssnade. Tack så mycket.